Hur man är? Det var det brillorna. Du vänta. Känga lägen fan. Först då. Kom du igen. Du känger igen. Känga mig igen. Ett idiot att känga dig. Det var hård nu. Vänta, det är helt askot. Jag börjar känga. Här, ta lite parfym. Vad gör du? Hur länge har du filmat?